Vi har en liten extra present till de två som anmälde sig allra först till det här eventet. Vi tycker det är roligt. Folk som står i kö liksom vill komma in. Så ni kommer få varsin Minecraft-bok. Ann von Wovern från Dole Fresh Cuts. Är du här? Nej. Hon var snabb att anmäla sig. Men Johanna Holm då, från Lunds energikoncern. Härligt. Jag tar emot den. Bra. Ja. Ann får helt enkelt höra av sig sen i någon paus. Hon är säkert här, hoppas jag. Hörrni, då ska vi... Fredrik, är det någonting att säga om Twitter mer? Jag har försökt ha dig i loopen här. Är det någonting som vill ha hänt under lunch? Möjligen osannolikt, men... Jag har kollat lite nu precis, men det är inte några... Vi har ju lunchat och pratat så mycket, så jag har inte twittrat så mycket under lunchen. Men vi kör på som vanligt. Och men... livestreamen är igång och som sagt, det kommer komma klipp senare i efterhand. Precis. På separata klipp. Så att och visst kan man säga ändå att det varit ganska bra fart på Twitterflödet. Det så att det ändå varit en bra positiv stämning på Twitter. Och det är vi glada för. Ställ gärna frågor som sagt om det är något som, som ni vill ta upp med föreläsaren. Exakt, det går fint att räcka upp handen. Men Twitter är en annan bra kanal för folk att bidra med frågor. Hörrni, då tänkte jag att vi skulle ta första programpunkten. Och välkomna fram... Är inte så att Ann har dykt in i rummet här nu va? Nej, vi tar det sen helt enkelt. Att vi ska ha första programpunkten. Och då har vi med oss en gäst som jag tänkte prata lite grann med, nämligen Lars Damén. Välkommen fram. En applåd. Lars, sorry. Hej. Tack. Vi börjar med att det står i programmet i och för sig, men vem är du och vad gör du framförallt? Jag heter Lars Damén och är sedan ett drygt år tillbaka vd för Sydsvenskan här i Malmö. Mm, men du är ingen skåning. Nej, jag är östgöte från början, från Linköping, men har nu etablerat mig lite grann nere i alla fall under det här året. Och sen har jag en historik på IDG. Jag har jobbat i över 20 år på IDG, förlaget som ger ut Internet World och de här dagarna och allt sånt. Och var din chef i massa år, Magnus, så att vi har en viss historia. Hur var det? Vi kan ta den frågan sen. Spännande. Hur har det varit att komma hit ner? Om vi tar Skåne först lite grann. Du har ju varit här 1000 gånger förut förstås som vi alla har varit. Men vad slog dig efter ett tag ändå? Liksom? Jag jobbade faktiskt i Malmö kort på 80-talet samtidigt som jag studerade. Och då jobbade jag här några somrar. Och sen kom jag tillbaka då 2011 och det är otroligt mycket som har hänt. Till det bättre. Det är alltså Malmö en helt annan stad idag. Och jag trivs jättebra. Jag tänkte prata med dig om två saker, kanske tre, men framförallt två. Dels om mediernas roll, både nu och framöver, och om marknadsföringens roll. Två frågor som ju du har jobbat med både i din gamla värld, men i synnerhet nu på Sydsvenskan. Om vi börjar med mediernas roll och som då vd för ett... Vad är det utförs? Du är vd men inte chefredaktör. Mm. Hur är rågången där? Hur mycket klampar du in? Och det klassiska är ju att jag är ansvarig för siffrorna och han Daniel för bokstäverna. Det är så det brukar vara. Mm. Tidigare var det ett extremt uppdelat ledarskap på alla dagstidningar. Idag så jobbar man ihop. Oavsett vilken titel man har eller vilket företag man sitter på så måste man hela tiden jobba tillsammans. Men du har inga direkta synpunkter på innehållet i tidningen? Nej, jag lägger mig inte i det. Jag är inte ansvarig utgivare och jag lägger mig inte i så att säga, det dagliga innehållet på något sätt. Däremot den långsiktiga inriktningen och olika kanaler och strategier och så, det förstås jobbar vi med tillsammans. Och då, jag ska komma tillbaka till mina frågor här, men den frågan som ju många ställer sig i samband med Svenska Dagbladets nedläggning av sportbilagan som är på, in the making och på gång. Skulle du känna dig engagerad i en sån diskussion om hur tidningens innehåll absolut, skulle vara? Absolut, absolut. Verkligen. Och nu lägger de inte ner sportbilagan. De tar bort kulturbilagan. Och lägger in det i huvudtidningen och sen så tar de bort sin sportredaktion. Precis. Men de ska fortfarande ha sportsidor, säger de. Exakt hur det blir vet vi inte riktigt om, men de kommer göra någonting drastiskt där. Och det skulle jag absolut, om vi skulle mot alla planer diskutera den typen av saker skulle jag vara i högsta grad involverad, absolut. Mm. Tidningens roll är ju, vi har ju alla en relation till morgontidningar och till tidningar i största allmänhet. Och sen har ju samtidigt utvecklingen varit, ja men det är väl lätt att säga att ganska bekymmersam och en dyster utveckling. Och både internationellt och kanske i Sverige också. Hur dyster är utvecklingen framöver och, eller möjligen hur munter är den? Jag är optimist, annars skulle jag aldrig ha tagit det här jobbet. Jag tror att man måste liksom vidga blicken lite grann när man pratar om det här. Det är så lätt att hamna här, papperstidningens död och morgontidningens kris och eländes elände. Det är klart att det är jättestora förändringar som kommer att hända. Och vi är mitt inne i en sån här förändring som man har bromsat från de traditionella medierna väldigt mycket. Och det här kommer att hända oavsett vad vi gör. Men
De stora dagstidningarna har en fantastiskt viktig roll att spegla det, och vi är jättestora fortfarande. Ibland låter det som papperstidningarna håller på att försvinna. Det är inte alls så. Papperstidningarna är jättestarka, men de är inte bara papperstidningar längre. De har en helt annan och mycket större roll. Och där kan man prata mycket som helst om, men när det gäller den övergripande frågan så är det så här, människor har aldrig läst så mycket som de läser idag. Människor har aldrig skrivit så mycket som de skriver idag. Vi har aldrig nått så många människor via våra olika kanaler som vi når idag. Vårt varumärke Sydsvenskan har aldrig varit så starkt som det är idag. Vi når fler människor idag än vi någonsin nådde tidigare när vi bara hade en papperstidning. Men om krisen ändå någonstans, eller förändringen är uppenbar och att det på något sätt är på väg mot ett nytt läge, vad är problemet större för journalistiken än för papperstidningen? Det stora problemet är att trots att vi når så många och gör så mycket fantastiska saker så syns ju inte det i på intäkterna. Det är det som är utmaningen. Vi har lyckats jättebra med de flesta olika saker vi gör, förutom att ta betalt för det vi gör fullt ut. Så på alla stora dagstidningar är det så att man har jättebra räckviddssiffror. Man gör jättebra saker i de digitala kanalerna. Men intäktsflödena kommer nästan bara från det traditionella. Mm. Kommer det att, och då söker vi ju alla nu framöver lösningen på var kommer pengarna ifrån. Har vi hittat nyckeln till det, eller tror vi behöver leta vidare? För att hitta de nya pengarna. För det första så det är inte en ny stor sak som ska ersätta papperstidningens roll. Det kan vi glömma bort. Det senaste som skulle ersätta var väl mobilen ett tag och läsplattan före det och så vidare. Vi har sett massa sådana. Nu kommer det här, wow, vi kan fortsätta göra som vi gjort med ett annat kanal. Det går inte. Det kommer vara massa olika saker som ligger bredvid varandra och kompletterar varandra. Man kommer göra event som det här och man kommer använda sociala medier. Man kommer använda nya teknologiprylar på olika sätt då. Men det kommer vara en mycket mer komplex framtid. Och det är en omställning för ett företag som Sydsvenskan som i 164 år eller något sånt har tryckt ut tidningar och levt 100% på papperstidningen. Det är en stor omställning som vi måste hantera. Och det handlar ju om kanalen eller de sätt vi har för att ta vår kärnprodukt och distribuera den till en målgrupp. Hur är det med journalistiken i sig? Går den så obemärkt förbi detta? Eller behöver vi också jobba? Journalistiken förändras förstås jättemycket också. Alltså, man tittar tillbaka innan 90-talets stora förändringar med först webben och sen de olika kanalerna där. Så tidigare så var ju verkligen journalisterna de som tolkade omvärlden till alla läsare. Det var hela tiden en kommunikation från någon till massa andra. Så är det ju inte längre. Utan journalisterna måste ju förhålla sig till att läsarna många gånger är mer uppdaterade än vad de är. Journalisterna har ju en ny roll här som de klarar olika bra beroende på vilka vi tittar på dem. Men det är förstås en annan typ av journalistik som krävs. Om vi bortser från hur det är just på din arbetsplats generellt sett, hur du tolkar journalistbranschen eller journalistskråt, hur duktiga är vi på att vara flexibla i detta och hur konservativa och det tänker jag på mig själv. Men pratar jag generellt, inte om Sydsvenskan förstås och inte om IDG heller. Nej, och inte, framförallt inte om mig. Nej. Journalister är ju fantastiskt bra. Det ligger i vår natur att ifrågasätta, granska, fördjupa, tolka, hjälpa på alla olika sätt. Men när det gäller att titta på den egna rollen, media och media är ju inte alltid så där 100% objektiv och förändringsbenägen som det är när man tittar på andra områden. Och där har ju vi inom media en jättestor utmaning fortfarande. Det har varit stora omställningar. Vi tittar på när tekniken först började förändras på egentligen på 80-talet. När grafikerna var det stora vi skulle hantera då. Och de jättetraumatiskt för alla stora tidningshus som hade hundratals sättare och grafiker anställda som inte hade jobb plötsligt. För tekniken gjorde dem. De behövdes inte längre. Och det var en jättestor förändring. Och på samma sätt så har man på olika plan förändrats hela tiden här. Att människor nu vill läsa vår journalistik, det intresset är större än någonsin. Jag har ingen som helst tvekan om det. Men man vill kanske inte läsa det i en papperstidning 7 dagar i veckan hem i brevlådan. Man vill kanske läsa det i mobilen ibland, läsplattan ibland, papper på helgen. Massa olika sådana förändringar som vi måste hantera från våran sida. Men om jag håller mig fast ändå vid den här journalistens roll. För det pratas ju ganska mycket om medborgarjournalistik och skicka in din bild och iReport var väl som CNN körde där man var. Och det var ju en del saker som faktiskt blev ganska fel i den resan. Mm. Hur mycket behövs det det här legitimerade presslägget? Har dess betydelse ökat eller minskat? Jag tror att journalistikens roll är minst lika stark, eller behovet av det lika stort som tidigare. Vi behöver någon som tittar på omvärlden och granskar och ifrågasätter och utmanar det som finns här. Och det kan inte medborgarjournalistiken ersätta på något sätt. Det som journalisterna behöver bli bättre på tycker jag, det är att kunna ha en dialog mycket mer och mycket snabbare förståelse för vad som händer i läsekretsen. Där har man ju lite grann, om man är ny och tittar generellt sett, så satt man lite grann i de här stora fina tidningshusen. Och man satt på sina stora redaktioner och man gjorde sig till ombud för läsarna. Och det kan man inte, den rollen, vi måste se det på ett annat sätt. Vi jobbar ihop med läsarna, vi måste ta in saker den vägen. Sen tror inte jag att man kan ersätta en journalistisk produkt
som man är, så att säga, som läsare är intresserad av och behöver, med någon form av medborgarjournalistik där alla skriver, och man kan lika gärna läsa Facebook som Dagens Nyheter. Jag tror inte alls på det. Utan tvärtom, jag tror i den här väldigt röriga världen som vi lever i nu, när alla twittrar och bloggar och det finns 100 olika tv-kanaler och allt sånt, så det är ännu viktigare att ha några sådana här lägereldar eller fyrbåkar som talar om hur det verkligen ligger till och som man kan lita på och som har ett starkt varumärke. Och här har ju de stora mediehusen ett jättestort försprång. Och vi måste behålla det och verkligen dra nytta av den rollen och det ansvaret som finns hos oss då. För då kvarstår på något sätt ändå den här uttolkaren utav, eller där vi sätter agendan och så som journalister. Hur förhåller det sig till det ökade behovet av eller intresset för dialog på nätet? Där vi liksom kommentarsfälten är ju alltid ifrågasatta, och när vi liksom sociala medier, journalister finns på Twitter och sådär. Hur hänger det ihop, så att säga? Behöver vi bli mer aktiva som journalister på sociala medier? Det är en, om man ska vara lite så här, titta på, jag satt i tv-studien på 90-talet när webben kom, och jag var chefredaktör för Computer Sweden då, och vi pratade väldigt mycket om hur världen skulle förändras under de här dotcom-åren. Och en av de stora besvikelserna om man tittar då 20 år senare är det att den här interaktiviteten och dialogen som skulle ske överallt, det blev ju inte så. Alltså det är så intressant, när vi på Sydsvenskan lägger ut artiklar och så öppnar vi kommentarsfälten. Jag kan säga att oavsett vilket ämne det handlar om, så den där dialogen med läsarna, tyvärr, det genererar 9 fall av 10 till rasistiska, köns... Alltså det är otroligt snabbt att den här väldigt öppna dialogen inte blir någon givande dialog, utan istället så blir det en destruktiv pajkastning. Och det är jättetrist. Så att hur man ska ha den här dialogen i helt öppna forum, det vet inte jag riktigt vad man ska göra. Det har vi inte riktigt sett några bra exempel på än. Nej, men vi har ju samma bekymmer hos oss ibland när det urartar helt. Så dialogen kanske är mellan journalisterna och de, alltså deras nätverk på ett helt annat sätt. Alltså sociala medier används, till exempel Twitter är ju mycket, mycket starkare inom media än bland våra läsare. Mm. Precis, jag vill låta den frågan hänga vidare, för jag har lite mer frågor som ska ställa här. Bland annat, vi går tillbaka till det här med affärsmodellen och hur vi ska tjäna pengar. Ni håller väl på nu att utforska lite grann det här med att ta betalt på nätet på ett tydligt sätt. Kan du berätta, hur går resonemangen? Jo, alltså den här affärsmodellen, att vi tar jättebra betalt för allt som är i papper, och så tar vi inget betalt alls, utan man ger bort allt gratis i alla kanaler. Den håller ju inte, det inser ju alla, så kan vi inte agera. Utan vi måste se över den här. Och sen går det samtidigt inte att införa, som vissa tidningar har gjort, en hård betalväg. Du får ingenting om du inte betalar pengar. För vi har ett jätteviktigt varumärke, vi har bra trafik och vi tjänar en del pengar på annonser i de digitala kanalerna. Så det går inte, det är de två ytterligheterna, så att säga, allt är gratis hela tiden, eller att vi stänger allting och tar betalt. Någonstans däremellan kommer vi hamna. Och för oss som ändå har liksom 100 000 betalande, trogna prenumeranter här, som betalar upp på 3 000 kronor för att få sin tidning 7 dagar i veckan, de ska förstås ha tillgång till allting gratis digitalt. Om vi börjar där, det är för oss självklart att koppla ihop pappersprenumerationen med allt digitalt innehåll. Sen kan man välja bort papperstidningen, och då ska vi se till att de ska också betala på något sätt. Hur många här inne är det som har Sydsvenskan i papper? Hand upp, tack! Du ser, det är ganska många. Jättebra, fortsätt med det. Och ni andra ska skaffa er tidningen. Det finns jättemånga möjligheter. Nej, men, och då gäller det att ni andra nu som inte har papperstidning och betalar ordentligt, ni måste också på något sätt betala för det digitala. Vi har ändå en digital räckvidd. Vi är största sajten i vår del av Skåne. Vi är större än Aftonbladet och dem på trafiken. Och vi tjänar som sagt en del pengar på annonser. Men nu gäller det för oss att införa ett mjuk betaldraperi på något sätt, så att det blir logiskt för er varför ni ska betala och enkelt för er hur ni ska betala. Och vi tittar framförallt på en sån här frekvensmodell, à la New York Times. Alltså du läser ett visst antal artiklar gratis, sen så måste du kanske registrera dig och sen så måste du betala efter ett tag. Fördelen med den jämfört med den här premiummodellen, när man låser vissa artiklar, det är att det är väldigt tydligt för läsaren. Alltså, jag är inne där ofta, jag läser mycket, alltså borde jag betala på något sätt. Det är för mig, de flesta människor tycker att det är ganska logiskt. När man istället väljer att låsa vissa artiklar, då blir det svårt dels för redaktionen att bestämma sig. Vad är det som ska vara gratis? Vad är det som ska betalas? Och det blir svårt för läsarna att förstå. Vissa Blekinge-tidningar gjorde det för ett tag sedan, jag vet inte om ni har sett det, att de införde premiummaterial på sajten. Och det blev, en av anledningarna till att de går ifrån det, är ju att det blev väldigt otydligt. Redaktionen kunde förstå vad som var låst och vad som var gratis, men för läsaren blev det ganska omöjligt att förstå. Är du bekymrad över att räckvidden skulle kunna minska? Det är en jätteviktig aspekt. Vi har sagt att när vi inför det här nu, vi kommer förhoppningsvis göra det redan i år, även om tekniken måste ju fungera också. Målet är att trafiken ska inte minska. Vi ska införa det här på ett sånt sätt, och så pass mjuk betalväg, så att trafiken ska inte påverkas, den ska fortsätta öka. Målet är att gå över nu 500 000 unika i veckan. Vi ligger på 496 var den senaste toppnoteringen. Så att vi ska över där och så ska fortsätta växa. Men vi ska samtidigt införa det här betaldraperiet.
Det låter som en liten utmaning kan man säga. Fast en paketeringsfråga för mig. Om vi till att börja med paketerar ihop med pappersprenumerationen. Och sen så har vi vår e-tidning, alltså läsplattetidningen som också kommer ingå i det hela. Så blir det logiskt för läsaren att man betalar för sin prenumeration. Mm. Sen väljer man vilka kanaler man läser den i. Kanske på semestern läser en läsplattan och på dagen på jobbdatorn och sen på mobilen och sen har jag papper någon del av året eller en del av veckan. Alltså det är det sättet vi tror kommer slå igenom. Alltså att du har en prenumeration, du betalar för den och sen ser det upp till mig som besökare och läsare att välja hur konsumerar informationen, vilka kanaler som gäller för just mig. Ni, alla tidningar så gott som, eller morgontidningar, dagstidningar finns ju på nätet såklart. Är det självklart? Behöver man finnas på nätet? Det finns ju magasin som har valt att inte köra. Filter är ju ett bra exempel på det. Det finns ju vissa dagstidningar som har varit väldigt sena. Nu har nog alla kommit ut, men långt fram, det är bara några år sedan några av de riktigt stora lokaltidningarna kom ut på nätet. Nej, man behöver inte finnas. Det beror ju på vad ser man som sin roll. Vår roll är för oss ganska tydlig. Vi ska vara södra Sveriges ledande nyhetskälla. Och då måste vi finnas på nätet. För ni vill vara med, sätta agendan, vara nära folket och liksom bidra till det. Ja. Så det är oundvikligt. Och det målet är också överställt ibland. Att, kan man behöva diskutera affärsmodellerna baserat så att ni fortfarande är nära folk. Då. Mm. Vi måste i slutändan gå runt. Vi kan inte gå back. Utan vi måste tjäna pengar. Annars blir ägarna irriterade. Om man börjar med det, hur det bra går? Eller är det förlustaffärer då? Det är väl ingen hemlighet att en av anledningarna till att jag började var att det gick dåligt. Mm. Det har varit flera år på raken. Men och nu i år kommer vi göra vinst förhoppningsvis, så att nu det har vänt uppåt i alla fall. Men där ska man komma ihåg att det är ju inte bara ett liksom avgiftsavtal på nätet och annonserna går till olika kanaler och så, utan det är också ett stort kostnadsproblem som de traditionella tidningarna har. Alltså man har ju under många år haft, om vi ska vara lite självkritiska, så har ju de stora dagstidningarna och även alla mediehus haft väldigt stark ställning, väldigt bra ekonomi. Och då vet man, då ökar kostnaderna också. Och det är en jättestor omställning att gå från höga, fasta kostnader till mer rörliga och lite lägre kostnader. Så det är en utmaning som alla vi måste också hantera. Jag tänkte fråga lite grann också om marknadsföringens roll. För den ni, ena delen, när vi pratar ganska mycket om läsarnas intäkt, läsarintäkterna, och det finns ju två tydliga modeller både på nätet och papperstidningen. Men marknadsföringen, det är ju en annat ben. Vad är det, runda slängar, hur stor del av era intäkter kommer från marknadsföring, från annonser? Det traditionella inom dagstidningarna är att ungefär 20% kommer från upplaga och 80% från annonser. Okay. De flesta tidningar har under de senaste åren justerat det där. Så nu är det inte 50-50 än, men det börjar närma sig det att upplagintäkterna ökar och annonsintäkterna minskar. Och då möter ju ni nu, förut så fanns det ett antal kanaler, det finns ju väldigt många fler idag för en marknadsförare att använda. Hur har ni tvingats anpassa er dialog mot marknadsförarna i självklart, det här nya landskapet? Självklart, jag vet inte om någon som är annonskunder till Sydsvenskan här, men för 10 år sedan så var det, eller titta tillbaka i tiden, så var det ju väldigt tydligt så att säga. Vi som starka morgontidningar, vi ägde våra marknader. Mm. Och då kunde man också ställa väldigt tydliga krav mot annonsköparna. Det fanns inte så många alternativ. Idag finns det ju massa olika alternativ. Och det är ju inte bara digitalt och sociala medier. Det är ju liksom kommersiell tv och radio och allt sånt också som har öppnat upp den här marknaden. Så vår roll idag jämfört med 10-15 år sedan är ju jättestor skillnad förstås. Och utmaningen för oss är att anpassa oss. Vi når fortfarande en daglig räckvidd på nästan 80% av alla personer i den här regionen. Som når vi. Och det är så fantastiska siffror. Och det gäller för oss då att bli ännu bättre på att kommunicera till alla som vill nå ut och marknadsföra sig i den här regionen. Att vi kan hjälpa er. Det kan vara papperstidning, det kan vara kombination med webb eller mobilt eller event eller vad det är för något. Vi har hela paletten. Gratistidningen City för de som är yngre och inte vill ha. Alltså alla de bitarna har vi. Och så kan vi serva annonsköparna med hela den paletten. Men det är väl ändå uppenbart att er roll som det här navet för one-stop-shop för all typ av marknadsföring, den är borta för alltid, va? Ja, one-stop-shop, det kommer inte finnas någonstans, utan det har ju öppnats upp på ett helt annat sätt. Ja. Däremot är vi mycket starkare än vi själva inser ibland. Jag hade en person här nere som jag träffade rätt mycket som var så här, tjatade på mig hela tiden att men jag orkar inte ha papperstidning och det är ingen, vem läser papperstidning för tiden? Och sen var han själv med på ett reportage i våran helgbilaga Näringsliv som kommer på lördagar. Så ringde han mig direkt måndagen efter och sa du hade rätt. Han aldrig kunde ana det genomslag den lilla artikeln fick för den här killen som är jätteaktiv inom sociala medier och allt sånt och verkligen håller på med marknadsföring. Men en artikel med bild i Sydsvenskan i helgbilagan, så här slog det igenom. Så vi ska inte underskatta den kraft vi har fortfarande. Men den typen av träffsäkerhet som man kan få med verktyg som Facebook eller Google, och så, det är svårt för er att möta, eller hur? Det är en sån här generell utmaning med
traditionell media att mätbarheten är mycket svårare. Och det jobbar vi med. Det finns ju olika instrument där, men där kommer vi inte i närheten med vad man kan mäta på andra ställen. Men det betyder ju inte att det är sämre, men det är svårare att mäta, det helt rätt. Skulle du önska att ni hade fler verktyg i paletten också som var lite mer så där? Absolut. Det vore ju bättre att ha, för att de krävande annonsköparna vill ju kunna mäta mycket mer idag än vad det var tidigare, eftersom det går att mäta i vissa kanaler. Och då blir det en viss frustration ibland på köparsidan över att man inte kan mäta i de andra kanalerna. Och det försöker vi jobba med, och vi hittar nya modeller, men det är inte helt enkelt att göra det. Vi pratade lite grann om på förmiddagen här om kanske inte marknadsföring rakt upp och ner, men att vi ändå går mer mot att prioritera en bra produkt från början, och sen så det här liksom virus, folk pratar om produkter och så, att marknadsföringens roll helt, så att säga, får en helt annan inriktning, där vi inte alls behöver tala om för folk, utan det handlar mer om att sprida ett budskap. Och så, hur ser du på det? Kommer marknadsföringen att också minska betydelse i största allmänhet? Alltså, marknadsföring kommer öka betydelse. Jag är helt övertygad om att företagen framåt kommer att behöva lägga ännu mer kraft på att synas och marknadsföra sig. Sen kommer de ha ett bredare palett, fler verktyg att jobba med. Virala kampanjer och sociala medier och sånt kommer självklart vara ett sätt. Men de som sitter och säger att nej, men du kan välja bort allt annat, för vi kan gå ut och göra det här på liksom inom social kanal, det tror jag inte på. Utan det är helheten som är lösningen, att du måste jobba med flera olika sätt att kommunicera, beroende på vilken målgrupp du vill nå, när du vill nå dem och hur du vill nå dem. Och jag sitter ju mycket i handling om tv för oss till exempel, och det är det här, hur hanterar vi när det blir reklam på tv mot när vi har reklam i en tidning? Alltså den här frustrationen över att filmen bryts för att någon från Siba ska sitta och sjunga en sång jag inte är intresserad av att lyssna på just då. Det är viss irritation där hos många. Medan i en papperstidning så märker vi att om det är fel på annonserna, då klagar läsarna. Så att det är liksom olika roll kommunikationen och marknadsföring har i olika kanaler. Sånt måste man också tänka på. Om man ändå påstår att, vilket jag gör nu, att det finns en utmaning både på pengarna som kommer från annonsörerna och pengarna som kommer från läsarna, vilken av de två nötarna är svårast att knäcka? När det är tuff konjunktur som det är nu, då märker vi mycket hur snabb förflyttad den här annonsintäkten är. Så det slår ju alltid mycket snabbare. När det blir lite tufft på konjunkturen, då försvinner först jobbannonserna. Ingen söker folk när det är tuffa tider. Och sen är det bostadsannonserna och sen blir det tufft. Alltså det händer väldigt snabbt. Så där är man väldigt känslig. Medan abonnemangsintäkterna, de rullar ju på. Tappar lite grann, det är de flesta tidningar, men inga stora skillnader från år till år. Då ligger det ganska stabilt där. Så den ena kan man jobba med på en liksom upp och ner rörelse, mycket snabbare rörelse. Den andra är mycket långsiktig. Och då är det kan vara säkert att vi har en stabil prenintäkt även nästa år, men att vi tappar några procent år för år gör att också det är svårt att vända upp den. Så det är olika, väldigt olika utmaningar. Och vi måste jobba med båda dem. Vi måste absolut jobba med båda dem. Det är inte så att den ena kommer hjälpa oss eller frälsa oss, utan både annonsintäkterna och upplagintäkterna är viktiga. Slutligen, du har ju som sagt en bakgrund från media, men från en helt annan utgångspunkt kan man säga, kring fackpress och kanske mycket magasinsvärlden. Vad tar du med dig från din tid i den världen till Sydsvenskan? Jag tror att den stora skillnaden är inte att det var magasin och så på IDG, utan IDG var ett entreprenörsföretag, eller är ett kanske, jag är inte kvar där, men då får du berätta om det fortfarande. Vi har alltid varit ett entreprenörsföretag där, som har egentligen vuxit fram under ihop med teknikutvecklingen under 20-30 år. Och då blir man ju en entreprenörskultur som byggs upp. Snabb, rörlig, lättfotad, hänger på saker snabbt, kan byta inriktning, nya människor, förändring hela tiden. Förändring är liksom det enda som är stabilt i ett sådant företag. Sydsvenskan egentligen det motsatta. Funnits sedan 1848, haft en jättestark roll i 100 år i regionen, dominerande, stabilitet, trygghet, långsiktighet. Det är den stora skillnaden. Att det är väldigt olika organisationer och kulturer att jobba med. Bara en av sin styrka då, men de är väldigt olika, och det har varit en, så att säga, en utmaning. Någonting som du skickar tillbaka nu, som du har lärt dig i de här tiden i Malmö, som du skulle skicka tillbaka till mig möjligen? Jag är jätteimponerad av den kompetens som alla har på ett företag som Sydsvenskan. Alltså när vi gör om tidningen just nu. 7 november kan ni notera, då kommer en uppfräschad, omgjord, nydesignad Sydsvenskan. Med lite annan, bjuder på lite mer till er. Och i det arbetet till exempel så jobbar vi otroligt skickligt.
i alla detaljer, över hela. Och där skulle jag ju ta med mig tillbaka till entreprenörsvärlden att den kvaliteten i alla delar är fantastiskt imponerande. Bra, Fredrik. Om det finns några frågor så kan du gärna spela in dem strax. Jag ska bara ta och checka några frågor här med Lars då. Först, jag väljer ett av de här två. Apple eller PC? Mac eller PC? Mac. Mm. Stockholm eller Malmö? Malmö. New York eller Stockholm? Stockholm. App eller mobilsajt? App. Och sajt eller papper? Både och. Fegt. Fredrik, har vi några kommentarer eller synpunkter från Twitter? Ja, det är lite kretsar kring det här med kommentarsfälten. Någon skriver så att community manager i kommentarsfälten kanske kan vara en lösning. Och sen har det även kommit den här klassiska frågan, men hur ska man tjäna pengar på digitala nyheter och så vidare? Det finns ju många svar, men det är väl lite det kretsar kring. Jag tror att, om jag tar den här sista frågan, det var det tv-inslaget handlar om i veckan på Aktuellt, gjorde en stor grej om att skånska med tidningar då håller på att ta betalt på olika sätt. Så vi måste börja vänja läsarna med att det kostar pengar på något sätt att ta reda på alltså, tillgodogöra sig information på nätet. Inte allmänna nyheter, det kommer alltid vara gratis. Det är de här generella som man kan få varifrån som helst. Men så fort det blir lite mer djup, lite mer kvalitet, lite mer nischat, då måste vi på något sätt som läsare börja betala. Och för mig handlar det inte alls om betalningsovilja. Det finns ju liksom musik, Spotify eller iTunes, det visar jag. Så fort det finns ett bra sätt att göra det på, då är människor villiga att betala. Om det är rimliga priser och det kan göras enkelt. Medias utmaning är att hitta de sätten. Hur ska vi kunna få alla de besökarna som är inne att verkligen betala för det som jag tror att de vill betala för? Men det får inte bli en massa jobbiga inloggningsrutiner och hårda betalningar. Då kan vi lägga ner projektet. Vi måste göra på rätt sätt och smyga in det på ett smart sätt. Jag är helt övertygad om att alla är villiga att betala rimliga summor för att finansiera bra liksom, innehåll på nätet. Kommer din omsättning att vara lika stor om 5 år som den är idag? Ja, ungefär lika stor. Jag tror inte vi kommer växa. Vi kanske går ner lite grann. Det kommer inte växa, kanske går ner lite, men inte någon radikal nedgång heller. Mm. Och sen det här kommentarsfälten. Community manager, är du bekymrad över att det är en så trist stämning? Det antyder alltså, så här, för att vara helt ärligt, det finns 1000 saker vi borde göra. Verkligen bokstavligt talat. Och ett problem för de stora dagstidningarna har varit att man inte haft någon fokus. Man har verkligen försökt göra 1000 saker samtidigt. Det går inte. Försöker man göra 1000 saker, då kommer allt med misslyckats. Va? Så man måste välja vad man vill göra. Och då är det bara till mig så här. Är community manager, ska jag sätta några personer på att göra det? Ska vi ha jourtjänst på det? Är det det viktigaste vi ska göra just nu? Nej, tyvärr tror jag inte det är det. Det kanske är någonting när vi har tid och råd. Då ska vi titta på det. Jag skulle också vilja ha det. Men i valet mellan massa olika saker, få klart det här, ta betalt på nätet, vända upplagan, göra en bra artikelserie, bättre lokalbevakning i de olika kranskommunerna, då väljer jag bort kommentarsfältet just nu. Det är liksom den krassa verkligheten. I den bästa av alla världar skulle man kunna göra det också. Mm. Bra. Fler kommentarer från rummet? Någon som har någon öppen hand i så fall? Kan ni pitcha in alla andra bevakningsområden som ni vill att vi ska förstärka? Eller vi? Du? Helgprenumeration på Sydsvenskan, 99 kronor, testerbjudan. Ni som inte har papperstidning, testar under helgen. Kan man få den till Stockholm? Ja, tyvärr blir det dagen efter, för att det går inte att distribuera det. Jag kommer från Västkusten och då önskade jag mig julklapp från mina föräldrar, Göteborgsposten, på helgen, eller om det var möjligen bara söndagen. Den kom på torsdag. Det var helt märkligt. Och så man fick en tidning som man möjligen tyckte var bra, och det jag tänkte måndag kan funka, men torsdag. Det var helt värdelöst. Så sluta. Lars, stort tack att du kom hit. Jag ger dig en liten plats, en Twitter-affisch. Stort tack för att du kom hit. Tack så mycket. En applåd. Tack.